Hej! Jag heter Kristina Alexandersson och är chef för internet i skolan på .se. .se ansvarar för driften av den svenska toppdomänen .se. Det innebär kort och gott att vi ser till så att du kan ta dig till adresser på internet som slutar med .se. Men vi verkar också för en positiv utveckling av internet. Det gör vi på många olika sätt, bland annat genom den här filmen som ska försöka ge ett svar på varför man ska jobba mer medvetet med internet i skolan. Varje år så gör jag .se en stor undersökning som heter Svenskarna och internet. Där vi ställer frågor till internetanvändarna i Sverige. Bland annat, hur ofta använder du internet? I åldersgruppen 16-24 år säger 91 att de använder internet dagligen. Vi frågar också var använder ni internet? Och då säger de att på en vecka så använder man internet 0,7 timmar i veckan i skolan, medan man använder internet 11,6 timmar hemma. Men internet är viktigt, säger internetanvändarna. I alla fall i åldern 16 till 25 år. När de får bedöma hur viktigt internet är som informationskälla på en femgradig skala så ger de internetbetyget 4,3. Det ska jämföras med radion som får betyget 2,5, tv 3,4 och dagstidningar 3,1. Vad gör då internetanvändarna i Sverige på internet? När vi frågar så säger 97 att de använder Google. 95 säger att de kommunicerar via e-post. 88 av internetanvändarna säger att de använder internet för att söka efter fakta. Utifrån svenskarna och internet kan vi alltså säga att barn och ungdomar är goda internetanvändare. De är goda konsumenter av information på internet. Och Internet är en viktig informationskälla för barn och ungdomar. Men vi på Punkt SE vi vill utveckla internetanvändandet. Och det gör att vi har ett projekt kring internet i skolan. Och Där det ingår en skoltävling som heter Webbstjärnan. Den är årlig och den är öppen för alla barn i den svenska skolan. Från det man är sju år till det man är 19 år. Och det vi vill med den tävlingen det är att vi vill utveckla kunskaperna om internet och göra eleverna till mer medvetna internetanvändare. Vi vill att eleverna ska gå från att vara goda konsumenter till att bli medvetna konsumenter och skapare och producenter av information på internet. Vi tror nämligen att man lär sig mer om internet genom att använda internet. I skolan. Vi tror och vi vill att eleverna genom webbstjärnan skapar skolarbete på internet. Med en tydlig pedagogisk tanke, en tydlig pedagogisk idé som är kopplat till mål som finns i läroplanen och i ämnesplaner. Och att läraren har en oerhört viktig roll. Därför ger vi alla elever och lärare som ingår i webbstjärnan de verktyg man behöver för att kunna publicera information på internet. Vi ger bort ett eget .se namn eller punkt adress under ett år. Vi ger bort ett webbhotell och vi ger bort ett eget open source-verktyg. Vi hjälper er att installera Wordpress så att ni kan skapa information och publicera ert skolarbete på nätet. Det vi ser och när vi frågar våra användare, vad lär man sig då? Ja, då säger lärarna och eleverna, vi lär oss skriva för riktiga mottagare. Vi lär oss skapa källor. Vi lär oss att hitta och använda källor samt bearbeta dem och göra dem till våra egna. Men vi lär oss också, och vi förstår att de källor som vi hittar på internet har någon annan skapat. Och Vi lär oss hur vi ska värdera dessa källor, kritiskt och medvetet. Det man lär sig det är att det är lätt att skapa information på nätet. Och Det är också kunskaper kring hur man värderar information på nätet. Men En fråga som alla elever och lärare återkommer till att de lär sig det är att man lär sig framförallt hantera andras och sitt eget material på nätet. Hur vill jag att andra ska förhålla sig till det jag har skapat? Hur vill jag sprida mitt material? Det som vi vardagligt tal pratar om som upphovsrättsfrågor. Lärare och elever som deltar i webbstjärnan kommer i kontakt med upphovsrätten. Rejält och på riktigt, och med stöd av oss på webbstjärnan. För vi hjälper, vi stöttar, vi svarar på frågor, på funderingar. Lärare och elever som deltar i webbstjärnan de lär sig också en del om Öppna licenser som Creative Commons och hur de fungerar. Och hur man får använda andras material som de fritt delar på nätet. Men vi vet att de lärare och elever som deltar i webbstjärnan de lär sig framför allt att internet skapas av sina användare. Och att ett arbete med internet gör att elever, eller barn och ungdomar blir mer medvetna som internetanvändare. Och det gör att vi i det arbetet utvecklar och stöttar arbetet med att skapa ett internet för alla. Ni kan hitta mer information på www.webbstjernan.se.